vet. Jag slår på den nu, jag hittar på den då. Nej, nej, du stannar din dumma jävel. Ja. Ja. 21 dock. Nej, vad gör jag? Nej, men vad... 17. Jag gör fel. Jag gjorde fel. Alltså, nej, men nej. Men alltså snälla, men alltså, men vad gör du? Du passar innan jag sparkar ut den rutan i jävla luffare alltså. Vad fan är det för jävla spel? 17. Men titta alltså. Köpte ni mössa eller? Jag gillar vilken rona-mösa du har. Det ser som en mini-version av Harakiri-gubben. Men snälla, okej, men varför håller du på med hela tiden, Rashid? Det så fort jag sätter på, så fort jag liksom fixar frillan eller fixar skägget, då ska du göra en massa åtlöj om mig. Ja, men du är konstant fejl, Kenta. Du är ett konstant... Nej, det är han inte. Nej, tack, snälla. Har du sett dig själv, Per, hon eller? Ja, alltså, du är konstant. Ja, fortsätt. Ja, yeah. Ja. Yeah. Här kommer Rashe och Kenta Laxnacke i bilen på väg att sälja lite skit, län. Vi har massa skit som vi ska kränga på stan. Ingen köper oss en julagran. För vi har massa med hash och annat gott. Koxa kan också få göra det gott. Tjaka tjaka tja. Ja, det var bra. Jag får inte höra på dig, jag alltså, jag får inte i huvudet på att lyssna på dem. Ska vi dra eller? Våra julklappar, ni ska få julklappar om ni skör. Ja, jag sätter mig då, jag vill ha julklappar. Ja, sätt dig där. Vad säger du, bror? Det gick bra. Åh, gud! Nej, vad gjorde jag nu? Vad gjorde jag? Vad hände? Vad gjorde jag? Nej, men herregud! Ta ner den! Vad händer? Vad händer? Nej! Vad fan händer? Hallå? Hur står botten? Nej, vet du vad? Utan sånt där håller jag koll på väldigt noga. För jag är mycket medveten om min kost. Ja, det märks. Ja, det är bra att det märks. Då har jag gjort någonting rätt. Du är ju dum i huvudet. Är det? Ja, ni säger som står med era dödande saker i munnen och samtidigt håller på och kritiserar att man ska låta djur leva ett liv. Parera på Babes superbelott ända, vet du. Kör in sidan. Jag ser på ett företag och ingen privat. Kör in och ställa på sidan här. Jag har fattat, jag har på samtalet. Kör igen, sidan för helvete! Lyssna, jag kommer gripa dig, Olle. Nej, men det kommer du inte. Hoppa ur helikopter, fan! Men du kan inte ta mig, Johnny. Åh! Kraftig explosion vid stationerna, vi måste ha backup. Hallå, vad hände precis? Jag svär på min mamma! Hej! Ta ner den där, hej! Vad är ni? Stanna! Jävlar! Boringar, hälsa dem från mig! När du hänger så ser dina chips ut ännu mer hängiga än vad de redan är, så du vet. Ja, men du... Mina tuttar kan hänga i alla fall. Ut ur mitt huvud! Gå i mig! Att du inte skäms! Att du inte skämpar! Ska jag köra eller? Bro, vem fan är det där? Abo, man! Abo! Abo, han hosar med ett skott. Bror! Han har... Jävlar! Ska jag köra eller? Kör du, jag kommer pippa dig! Han är nere.
Okej. Okay. Jävlar. Nu är det morgon, vet du, jag har detta. Nu jävlar, läska på bil ordentligt här nu. Ska ni lämna oss va? Hoppa in här nu. Helvete! Ja, men va? Nu. Nej, det är ingen fara. Jävla. Nej, det är lugnt. Nej! Det räcker! What? Fan. Det ska vara så jävla svårt. Garbo, du däckar precis han vi var här för att skydda, vet du? Jag hade klippt allt man hade med. Bro, du är Jan, jag är Ammo Branschen, förstår du? Och nu där vi... Hej då! Boom! Fan vad nära, bro. Fan! Minst 10 gånger om dagen att du vill nuppa på någon brud, va? Det är jag, det är du. Lyssna nu ditt jävla Jehovas fitt huvud. Och knacka dörr istället. Vad säger som det? Knacka dörr. Jesus Kristus finns i dina hjärtan. Förlåt helvete, äckan. Kallar du honom precis för Jovas fitt? Dra åt helvete. Vi hörs imorgon. Kenneth stämplar ut, tack för ikväll. Klarslut. Nu räcker det! Lägger dig av för helvete! Det är en jävla lekplats där! Vad sa du? Bro, spring bara! Skiter i vad du gör! Spring bara, bro! Upp på taket, upp på taket! Kommer vi upp här? Ah, walla, vi kom upp! Walla, han ligger efter också! Knas, walla! Bro, det här är knas! Abo! Kolla här då! Kolla här, mannen! Abo! Abob, kolla bakom! Vilka jävla ungdomar! Är det här ni tände på eller? Vad gör du nu? Men vad... Steppe, brother! I'm stuck! Please, Clara! Help, step, sister, help, step, brother! Help me! Okej, Kenneth, jag förstår din poäng! Är det sånt du tände på, ditt jävla svin alltså? Nej, det gör jag inte. Men vad är det för sjuka fantasier du har? Jag säger bara att hon är vuxen. Och vi är uppe i 500 alldeles nyss, David. Helvete! Fy fan. Jag rakar mig i militärgården. Håll stum! Nu jävlar, nu drar vi på här. Oh shit! Satan vad det går! Vad är meningen? Är mindre än 3.